Hej, välkommen till episod 42 av Sångfjärvärlden. Och idag har vi lite grann att göra. Först måste jag skaffa massor med ull. Jag har, alltså, den här farmen, jag tror jag faktiskt kommer byta ut den. Jag kommer göra detta bara ens en enda stor kofarm. Och sen kommer jag antagligen byta ut det och bygga en fårfarm. Något i något ställe som till exempel kanske... Så, som inte är närheten här. För att dessa får bara laggar alldeles för mycket. Ja. Jag skulle gärna vilja ha kvar den, men för det första så laggar det väldigt mycket. Och detta händer, de glitchar igenom fences och de fastnar här uppe. Och jag vet inte riktigt hur jag ska göra det utan att det ser dåligt ut. Jag vet inte varför de bara står där, jag vet inte vart de egentligen vill. Men ja, det är konstigt. Så jag letar bara efter gråa får just nu för att gråta är såklart mattan som vi kommer använda. Och vi ska sänka här lite grann. Och var är då den? Jag kan säga att det här är varför det tar så lång tid. Jag kanske kommit halvvägs. Jo, det måste jag ha gjort. Jo, jag har kommit mer än halvvägs på all ull nu då. Men det tar evigheter verkligen att skaffa ull. I denna farmen. Så att det är därför jag vill göra en bättre och nyare version någon annanstans. Och ha ännu mer får där. Då där en. Liksom så får göra. Liksom gå upp där och bara vänta tills jag ser den. Vilket är inte riktigt det jag egentligen vill göra. Sådär. Okej, så att ha en till. Såg en till här borta också. Så att ja, det får vara allt för just nu att, åtminstone. Jag ska upp här. Upp. Och jag ser inget mer. Okej, bra. Så att vi kan se här uppe vad jag har gjort. Och jag tycker igen om det väldigt mycket. Så vi ska bara fortsätta jobba här. Jag har lagt torches under... under mattorna. Lite här och där. Försökt hålla det till en liten... vet du det? Så att... vänta. Jag tror att jag hade det... Ja, det spelar egentligen ingen roll. Men jag vill gärna ha det så perfekt som möjligt. Så en där och en... Där blir nog bra. Den och den. Och den. Och den och den. Och jag har lite torches här under. Och här har jag ingenting. Men det blir nog bra. Jag är inte helt säker om monster faktiskt kan spana på dessa. Eftersom att det är liksom ovanför det här. Vet du det? Ovanför ett vanligt block. Så ja, jag är inte helt säker på om de faktiskt kan spana på det. Men vi får se antar jag. Förhoppningsvis så får vi inte se utan att se det. Förhoppningsvis så märker vi... Ja. Förhoppningsvis så känner vi inte det med en explosion. Och vi ser det istället. Ja, perfekt. Okej. Det var allt jag kunde göra där. Och jag tror att jag kommer bara ha antingen logs här. Eller mer... ull. Jag tror jag kommer ha logs här under istället. Jag tror det blir bättre då. Istället för grå ull där med. Men nu har vi bara denna delen kvar. Vilket är bra. Och ja, så här nere. Och snart i natt också. Vi ska faktiskt gå och sova. Jag älskar denna korta genvägen här. Så simpelt. Okej. Sådär. Och så ja, vi ska börja jobba på denna delen idag. Vi kommer antagligen göra allting i bara en klippning. tagning, så ser man. Oh, det där var inte en yxa. Jag trodde jag hade min yxa där. Så. Jag borde ha mitt svärd här också, men... Och jag känner att det är spindlar som försöker hitta mig just nu. Kanske för att jag hör dem, jag vet inte. Jag ska gå upp till 20. Så kan lämna ifrån lite saker också.
Så jag ska förbereda lite redstone och saker här nere. Och ja, vi ska börja bygga på denna delen då av detta projektet. Så ja, BB. Okej, så jag tror jag har allt jag behöver. Inte hela världen om jag glömmer någonting. Jag kan bara gå upp snabbt. Jag borde ha väldigt mycket sten här i. Jupp. Jag har väldigt mycket. Några stycken. Och vad kan vi slänga iväg? Shear. Okej. Så jag har 4 stycken screenshots uppe nu på mina 2 andra skärmar som jag inte använder. Och jag tror det börjar i natt. Jupp, perfekt. Såklart, precis när vi börjar bygga. Vi kan åtminstone lägga ut vår kista. Så... jag vill egentligen inte göra så. Vänta, vi kan crafta detta in till... Stonebrick. Det var inte meningen. Okej, och vi kommer lämna ifrån oss lite saker här. Nej, vi kommer inte ens lämna ifrån oss några saker. Vi kommer behöva allting, så. Okej, vi ska enderpearla upp. Sådär. Och vi borde kunna göra allting nu utan att sluta rekorda. Och det är ganska simpelt, men jag har inte kompaktat det. Så att vi får se vad som händer. Just nu kommer jag ihåg exakt vad jag glömde av. Såklart. Såklart. Så. Hej, dispenser. Kan lämnas från oss den och vi kan plocka upp det och vi kan slänga ut det. Okej, nu är vi redo. det är liksom det första man använder. Så, ja. Det första vi kommer göra är att lägga den där. Och sen kommer vi behöva den. Vi kommer behöva se 3 stycken block sådär. Vi kommer ha en vanlig. Kommer ta 2 stycken. Ska se, vi skulle också kunna börja på den här sidan också. För att grejen som är svårt här är att veta exakt hur mycket plats saker och ting kommer ta. Så att vi kan också börja med att lägga ut lite... Oh, det här uppe, det kommer vara det. Här kommer vi ha det. Och vi kommer senare ha... Se här, vad ska vi egentligen göra själva grejen av? Jag vet inte riktigt. Vi får se vad som händer. Jag tog med mig ull bara för att vi kommer använda det för redstone senare då. Så där och vi kommer ha ett block här bara för tillfället. Och såklart, jag tog inte med mig en string som vi behöver. Självklart. Vi använder precis string för att göra den pilbågen här. Så där. Och ska ner igen. Har redan glömt av 2 saker. Vad är det mer vi kan glömt av? Okej, så vi behöver lite redstone. Och se, den kommer vara där. Det kommer leda bort. Och det kommer gå in i den. Väldigt simpelt, bla bla. Så nu då så kommer vi ha... Se, vi kommer ha... Okej, vi kommer vilja ha en... Vet inte riktigt varför. Nej. Okej, jag ska stänga ner en av dem. Så. Ska se, detta kommer bara vara på som vanligt. Sådär. Och jag tror att det är här vi kommer göra en liten sväng in. Så att den här kommer gå... Hitåt. Eller ja, den kommer ju gå sådär då. Perfekt. Och så att nu när vi kommer tillbaks så kommer vi åka in hit. Och det enda vi kommer behöva göra är att ska se här. Nej, det är allt vi kommer behöva göra. För att när vi ska in här, då åker vi det hållet. Och vi kommer in hit bort. Och sen när
Vi åker iväg, så åker vi bara rakt fram. Och vi kommer fortsätta åka rakt fram. Okej, okay, så den kommer gå ut. Vi ska se här, var ska vi göra det? Vi kan gå ut hela vägen. Och sen behöver vi också komma ner någonstans. Det är nog bäst att ha det här framme redan. Och vi ska gå in här. Okej. Okay. Sådär. Eller vänta, kommer det gå? Vi kanske måste gå ut ett block. Jag tror vi måste gå ut ett block. Vi kommer gå ut ett block. Vi kommer att vara redstone här. Som, vilket är ganska självklart, men... Okej, okay, sådär. Och då kommer vi alltså ha... Så att när vi går ut ur minkarten, då kommer vi alltså ha en pressure plate här, tror jag. För jag tror att det är där vi kommer hamna när... vad heter det? När vi går ut. Vi får kolla det. Jag tror det kanske har med hållet man siktar i. Eller jag säger åker i. Sitter i. Någonting sånt. Ja. Så vi ska ta den. Ska göra några minecarts. Sådär. Det blir nog tillräckligt. Plocka upp det där. Och okej. Okay, så vi ska gå ut där. Och vi kommer hit bort. Okay, vi skulle kunna ha den där då. Tror jag. Så att, oh, såklart jag lägger ifrån mig det. Jo, perfekt. Det är exakt det jag ville ha. Vi kommer antagligen ändra den också till... Ska se här. Vi kommer ha den där. Den där. Kanske ha trä på den, jag vet inte riktigt. Får se. Och vi kommer bara ha... Så jag tror det kommer räcka att ha den där. Ja, just det. Ja. det här kommer räcka. Jo, okej. Okay. Bra. Kan vi göra sådär. Och vi ska lägga ifrån oss lite av de sakerna vi kommer behöva senare. Sådär. Så nu då, när... Ja, när jag sa senare, då menade jag saker vi kommer alltså ha nu då. tog med en sandbit? Nej. Det gjorde jag självklart inte. Okej, okay, var är sandbiten? Så nu då när den åker, när den kommit fram här, då kommer vi hoppa av. Vi kommer ställa oss här. Ja, den kommer automatiskt ställa oss här. Den kommer automatiskt åka tillbaks. Vi kommer ha några power rails. Och vänta, här kommer vi med en gång ha en detector rail. Och... den kommer byta på... Ska se här. Eller vänta lite nu. Vänta lite nu. Okej, okay, vi kommer ha en... inverted torch. Tror jag. Nej. Nej. Okej, okay, nu tänker jag helt fel. Den där kommer bara... Oh my god, jag är så dum. Den kan bara vara så hela tiden. Den måste vara andra hållet hela tiden. Andra hållet. Sådär. Sådär kommer det vara hela tiden. Jag behöver inte ens sätta. Vad dum jag. Jag behöver inte någon detector rail. Jag vet inte varför jag har massa detector rails överallt i min... Min värld där jag faktiskt byggde den. Okej. Okay, sådär då. Det där var en liten onödig waste of time. Okej. Okay. Så nu så kommer vi ha en sandbit här borta. Vi kommer ha den, den, den och den. Den kommer åka rakt in här och förstöras med en gång. Sen kommer vi ha hoppers som går dit. Och sen går det ända in i den. Så att, Okej, okay, då kommer jag behöva höja allting. Ett block. Det går nog bra. Så att då kommer det behöva gå ner med en gång typ. Förhoppningsvis så orkar den upp det. Det borde nog göra. Det ska du se att den gör. Okej, det börjar bli natt också. Det betyder att vi har jobbat på detta i 10 minuter redan. Det börjar bli klart dock. Jag gjorde väldigt mycket fails där. För att jag inte har kollat tillräckligt mycket i min testvärld. På vad jag faktiskt behöver och inte.
Okej. Så ska vi se här. Så gå upp där och upp där. Sen kommer vi ha gå ända in i sådär. Och det där kommer alltså då så snabbt den går in där kommer förstöra den. Vilket är precis det vi vill att den ska göra. Vänta, vi kommer behöva göra så där, tror jag. Och så sen har den här. Så där. Och nu då när den går upp, så om vi klickar där, så går den in där och den kommer gå hela vägen bort in i den. Nu när vi kommer tillbaks nu, så har vi liksom en minecart här såklart. När vi kommer tillbaks så finns ingen minecart här. Nu vill vi såklart göra så att det finns en minecart där varje gång jag kommer hit. Så att vi ska ta ut den. Och vad vi ska göra är att ta en inte repeater, men comparator. Och göra så. Och vi kommer att kanske göra detta lite för komplicerat, men det spelar ingen roll. Det här kommer gå under. Nej, egentligen behöver bara gå in dit. Jag tror det borde funka. Det kanske... Nej, det borde inte ha något problem där. Det kanske det har. Jo, det har det nog. Okej, okay. Det kanske inte kommer kunna göra så då. Då behöver vi göra så här istället. Som vi gör så... Hej, så. Så. Vänta lite nu. Detta är en del som jag inte gjorde förut. Så jag måste... klura ut detta själv. Jag förstör lite redstone där, det är lugnt. Okej, där. Så där. Och nej, okej. Såklart inte. Vänta. Vi kan göra så här. Oh my god. Så och så. Så här, och nu går det in i den. Så att nu när någonting går igenom så borde den också skjuta upp en. Så att vi kommer ta alla de här. Kommer placera det där. Och också placera tillbaka den. Okej, så där. Och där kommer den. Perfekt. Nu när vi sätter oss i den så kommer den inte skjuta iväg såklart. Eftersom att det inte är något block här. Och då kommer vi behöva den här pistanen. Och den kommer vara där. Så att för att använda den eller för att göra så att den faktiskt fungerar så kommer vi behöva göra så här. Så. Och det där borde funka som det ska. Så nu då om jag gör så. Den kommer inte åka iväg. Och när jag hoppar i den. Just det, ja. Jag förstörde redstone här borta. Whoopsies. Det kommer ju inte göra någonting då, va? Eller? Tror inte det. Okej, vi måste testa det. Vi ska ta denna. Och, okej. Boom. Okej, den åker tillbaks. Kommer upp en. Oh, den powras alltså, men den åker inte iväg. Jag står här. Boom, jag åker iväg. Just det. Jag glömmer alltid av det. Så att det verkar som att det funkar. Jag skulle kunna göra detta bättre. Och det är genom att bara göra så. Nej, det kan jag inte göra. Tror jag. Jag menar, jag skulle kunna göra det här mycket, mycket lättare. Bara genom att köra in den där, antar jag. Och ha en liten delay på den. Så om man gör det sådär. Så skjuter den upp en ny. När man åker tillväg. Jag kan testa det antar jag. För att se om det faktiskt fungerar som det ska. Så att om vi då åker tillbaks. Sådär. Och kommer den skjuta upp en ny? Nej, såklart inte. För det... Oh my god. Jag testade helt fel. Okej.
Så att om det redan var en där, menar jag nu då. Så att nu när jag hoppar in så åker båda iväg. Okej. Okay. Men jag gillar mitt sätt att göra det. Jag gillar det mycket, mycket mer. Så vi kommer använda det, bara för det. Men jag vill fortfarande försöka fixa detta. Vi kommer inte kunna ha ett riktigt block här, så... Ja, riktigt. Vi kommer inte ha ett fake block heller. Där kan vi inte ha det. Jag kommer bara behöva gå runt här istället då. Oh, hej där. Så. Oh, det där borde funka. Så du går runt och bla bla bla. Och där behöver inte ens vara där längre. Sådär. Och då är det klart. Så att man åker in. Man går hit och åker iväg. Och vänta, vi ska komma hit igen då. Så att, eller ja, vi ska komma hit. Så att, hoppar av. Den åker iväg. Japp. Okej, så det var det då. Jag kommer sluta rekorda här och jag kommer bara liksom göra detta stället lite finare. Än att fixa upp det lite grann. Det där kommer inte såklart kunna ta bort. Men ja, jag kommer helt enkelt bara fixa runt det lite så att det ser lite fin ut. Okej, så jag jobbar lite grann här bara. Det här då, kommer såklart vara sådär. Och vad jag gjorde här inne då var bara en sån här tight liten korridor här. Jag var tvungen att lämna ett block här såklart. Och ja, den kommer bara gå så här hela vägen tror jag. Vi får se vad som händer. Det enda problemet är taket. Om jag går upp så kan ni se lite bättre. Också hur det faktiskt ser ut där uppe. Så här uppe då såklart. Så det är väldigt, väldigt liksom... Det kommer vara svårt att täcka över allt detta. Och vi kommer behöva täcka över det i denna ytan. Betyder att det kommer vara dirt här. Så om vi inte kan komma på något annat så måste vi ha slabs här. Eller en... Alltså... Ja... jag vet inte. Det är det enda sättet jag egentligen kan komma på. Jag menar... Ja... Vilket är lite sådär för att jag skulle gärna vilja ha typ redstone lamps eller någonting här i taket. Jag tänker detta fast upplysta hela vägen. Jag tror det skulle se ganska bra ut, men inte möjligt om jag inte typ gör något annat. Jag vet inte riktigt hur. Och den är där uppe alltså. Jo, så. I så fall är det så här jag skulle kunna göra det. Men... det gör det bara så att det ser super tight ut. Det liksom är, det nästan är... Och det där med dessa glitches. Så... jag tänker inte bara flytta allting ner ett block heller. Så... jag vet inte vad vi ska göra här. Jag menar, detta är okej, men... fortfarande, jag tror... Nej. Det kommer alltså vara... så här hela vägen. Vilket är väldigt synd. Så om vi täcker för det där, då kommer det vara så där hela vägen. Tills det blir fixat. Nu, jag vet att Jeb, tror jag, eller Dinnebone. Jo, Dinnebone tror jag det var. Har försökt fixa det i 1.7. Nu, jag vet inte om det kommer att fixat. Eller om det är. Ja, är fortfarande en liksom, work in progress och inte kommer hända i 1.7. Vi får se. Men, ja, vi får se helt enkelt. ni får se vad ni tycker. Vi kommer gå med det för just nu, men om ni har en annan idé, ni kan posta det. Jag antar att jag skulle bara kunna fylla upp det helt och hållet med gräs här. Med dirt. Liksom ett stort, stort område här med massor med dirt. Och sen ha en liten, liten kulle här bara. Med kanske någonting på den, jag vet inte riktigt vad. Det är också en möjlighet. Och då skulle vi också kunna göra... eller ha typ redstone lamps eller någonting som går hela vägen bort. Eller en annan block, jag vet inte riktigt. Men ja, detta funkar nu åtminstone. Så det är ju bra. Vi kan testa det igen faktiskt. Okej, sådär. Så åker in. Och what? Okej, vad hände där?
Jag har ingen aning om varför jag helt plötsligt bara åkte tillbaks. Men hur kan jag nå den pressureplaten? Okej, det är inte bra. Okej, då får vi... Vi skulle bara kunna ta den istället. Jag vet inte om den också kommer bli... intryckt. Vänta lite nu. Och så stannar den där. Ja, det är på grund av alla stairs då. Ska se vad som händer om jag gör så här. Såklart så har jag placerat den fel också. Eller vänta, den... Ja, kom igen. Då kommer jag inte kunna göra så väl. Nej, hur? What? Nej, aj. Oh, precis. Inte meningen. Ja, där kom det. vi har massa skräp här i. Okej. Så jag vet inte varför... Jag ska se om detta funkar. Jag tror inte det kommer funka bättre bara för det. Jo, det gjorde det. Okej, det där funkade. Bra. Det betyder alltså bara att jag kommer behöva byta de här... hörnerna. Och vilket också betyder att jag kanske behöver byta den. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting som faktiskt gör så att det inte funkar. Vi kan göra så här bara för nu då, bara för att testa det. Så att varje gång vi hoppar in så åker vi tillbaks. Så att vi ser vad som händer lite bättre. Nej, okej. Aj. Jag vet inte varför. Okej, vi kan flytta den dit. Och vi får se vad som händer nu. Kommer jag att flytta den också. Just det, ja. och så redstonen. Vi kommer kunna göra... Okej, vi måste gå under den här gången. Tror jag. Eller? Nej? Nej. Vänta. Det kan jag göra så här. Så. Sådär. Så det här borde funka. Om jag inte har helt fel. Om jag inte typ... Ja, ni vet. Ni vet vad som kommer hända. Om det inte funkar. Okej, det där funkade. Och jag kommer fortfarande hamna på den. Okej, vi kan också plocka upp den. Och där. En annan cool sak är att den hoppar upp, eller pistonen poppar upp varje gång den, vet det? Precis när den poppar upp ur droppen också. Så om vi står här nu och kollar, ska se att man ser aldrig minecarten faktiskt bli placerad, utan den bara, det är som att den hoppar upp bara när... minecarten blir placerad så man inte ser liksom typ funktionen. Så att det är typ som ett litet skydd. Jag vet inte. Det är typ som en typ på en teater när de stänger för... vad heter de där stora röda dukarna som de fäller för? Kulisserna? Jag tror det är kulisser. Det är typ samma sak fast här är ett block som poppar upp. Så att ja, jag tycker det är ganska coolt. Så att jag tycker om detta. Nu då så kommer vi behöva jobba på... vänta lite nu. Hur kommer vi göra detta? Jag kommer inte kunna göra någonting med det. Jag vet inte ens om det här kommer funka nu. Eller vänta, det kanske var... Ja, just det. Vänta. Okej, vi måste försöka en gång till. Sorry. Det funkar det. Bra. Då vet vi det. Nu denna delen... Jag förklarar aldrig det i förra episoden, hur man faktiskt tar en power från detta. Det gör man här bak, så att härifrån bara man invertar just denna, så att man går hela vägen här och så har man alla här, som ni kan se. Så att nu tar man bara den. Och ja, det är hur jag gjorde det. Det var väldigt många som frågade. Så ja, vi ska se vad vi kan göra nu. Jag vet inte hur mycket tid vi har kvar. Det där tog upp ganska mycket tid. Ursäkta för det. Vi kanske kommer börja jobba på detta. Jag är inte helt säker. Vi kommer nog behöva göra det dock.
Så att faktiskt göra liksom vägen dit och sånt. Så jag kommer börja jobba på det. Kommer också börja täcka över här uppe. Och ja, så strax tillbaks. Okej, så jag har gjort lite grann nu. Jag ska bara köra lite mer får här. Sänka ljudet också så att ni inte får ont i öronen. Så ni kan säga att detta är en stor anledning till att jag måste ändra detta helt och hållet. Kommer antingen behöva byta farm som jag kommer göra. Eller hålla på och typ ändra hela detta. Så att ja. Om ni inte redan fattade att jag måste faktiskt byta farm. Okej. Okay. Och just det, detta gjorde jag också bara för att se om det skulle fixa någonting. Och att vissa drunknade här i. Det sa jag aldrig förut att jag gjorde. Men det gjorde jag snabbt bara. Jag bara fyllde upp det igen med massa pumpkins här. Och det där var typ allt. Och här borta en till. Kommer ha så mycket mer. Kanske typ en eller två stacks eller någonting sånt. Kanske. Jag vet inte riktigt. Och där var allting som jag kan se. Borta. Japp. Okej. Okay. Eller vänta. Okej. Okay. Och det där kommer göra 30 då. Så att, ja, här bak vet jag fortfarande inte exakt vad jag ska ha. Som sagt, en väg ner till mobfarmen kommer inte vara här. Kommer antagligen behöva ha något annat. Jag vet inte exakt vad än. Ska se här, var kommer vi ha dem? Där blir nog bra. Ta en. Kan ha en här också kanske. Sådär. Ja, det blir nog bra. Jag gjorde också detta, ändrade allt det här på varenda sida. Så att det här gillar jag mycket, mycket mer än de här platta väggarna. Det kommer mycket, mycket lättare att göra det finare här inne nu. Och som ni kan säga på utsidan så ser det bättre ut också tycker jag. Och vi vill inte bli dödade här när vi är ute. Så ja, i nästa episod kommer vi ha en stor, ja, inte bara nästa episod, i de kommande typ 4 episoder eller någonting så kommer det vara frågor och svar. Och för att som jag sagt typ 50 gånger nu så kommer jag med Turkiet. Och en av dessa episoder som jag har rekordat idag tar kanske över flera timmar att spela in helt enkelt. Om jag ska spela in typ 4 stycken episoder som tar 4 timmar att 3-4 timmar att rekorda, så kommer jag inte komma iväg till Turkiet i tid. Detta funkar som jag vill att det ska funka nu. Som ni kan se när jag lyssnar upp det lite mera. Och detta kommer bara vara en lång väg över hit nu. Och ja, jag fyller också upp med dirt där, vi kan kolla ut här som ni kan se. Och vi kommer snart behöva göra detta finare så att det går ut på varenda sida och inte ser så konstigt ut. Men ja, om ni gillar videon så ses vi i nästa video. Hej då.